God morgon! Idag så hade jag och Emma tänkt åka och shoppa. Sen i eftermiddag slash kväll så kommer Alice och hennes kille över. Vi ska gå äta något, tänkte vi. Ja. Har vi hoppat klart och sitter och väntar på bussen. Jag tänkte att vi kör en liten haul sen när jag kom hem och visar lite vad jag köpt. Så vi ses sen. Nu har vi kommit hem igen så jag tänkte att vi kör en liten snabb haul på vad det var jag köpte. Ja, jag ska lära mig prata någon gång. Jag köpte ett par mjukis-shorts, militärgröna, väldigt tunna och sköna nu på sommaren, tänkte jag. Köpte en bikini-topp, där triangelformad med lite längre här nere och så är den korsad i ryggen här bak. Och sen så en blå topp som är nästan likadan, fast den har kortare här och så är den vanlig här bak, eller ja, typ vanlig. Och så ett par vita, men kan den, så, vita bikinitrosor med en sån här vågad kant. I think they are very pretty. Och sen så köpte jag tre stycken sådana här tights. Jag vet inte riktigt vad man kallar dem mer. Man brukar ha dem under klänningar, under kjolar och ja, ni vet säkert vad man har dem till. Så jag köpte tre sådana här. Ett par vita och sen så ett par beige och ett par svarta. De svarta på mig så de tänker jag inte visa. Och sen så köpte jag ett par svarta jeans, helt vanliga svarta, tajta jeans. Och sen så den sista, ett paraply med sån här reflexfokus. Ja, det är reflexar längs sidan på. Vilket är väldigt smart när det är mörkt, tyckte jag. Så, det var det. Så nu ska vi gå ner och äta och sen Alice och hennes kille här, så att Alice kommer nog troligtvis vara med i den här videon idag och sen så ska de stanna kvar till imorgon, så hon kommer vara med i morgondagens video också. Så ja, vi ses sen! Well. Well, this went well. Nu efter en mysig filmkväll så hade jag tänkt säga godnatt. Så ses vi imorgon.
God morgon! Nu har jag precis ätit frukost ute i trädgården. Och vi ska strax åka iväg till Sjöbo marknad. Och sen så ska vi åka och bada efteråt. Nu har vi kommit hem och när vi kom hem så såg vi att en av våra katter som väntar kattungar var smala. Så vi gick ut och letade och jag har precis hittat en. Kolla! Titta vad söt! Vad ligger här! Titta! Hej Lise! Alltså vad söt! Problemet är att den ligger mitt ute i gräset. Och vi ska helst inte röra kattungarna förrän de har öppnat ögonen. För annars flyttar mamman på dem. Problemet är att jag tror där finns fler. Jag ska bara hitta dem också. Här kommer mamma. Hej Lise. Hej. Nu har jag pratat med mamma hur vi ska göra med kattungarna. Vi kom överens med att vi skulle inte röra dem. Vi har flyttat den som låg mitt ute i gräset så att den ligger tillsammans med de andra. Det är det enda vi gjort. Och sen så ska vi hålla koll så att mamman matar dem och så att de har det bra här ute under omständigheterna. Och sen så om vi märker att mamman inte matar dem eller om det blir något problem så tar vi in dem så får vi ta och mata dem sen. Jag tänkte att jag säger godnatt redan nu. Vi ska inte göra så mycket mer nu idag så att
Emma ska åka iväg med Siri hem till Siri istället. Och så ska vi äta och så här. Men så, vi har inte direkt någonting mer vi ska göra idag. Så ja, vi ses imorgon. Godnatt!